Temat på UKONF 12 är Äntligen måndag. Vad menar ni med det? Äntligen måndag är en känsla vi försöker att skapa. I dagsläget så tror jag inte riktigt att det är så många som känner så när de går till jobbet på måndag morgon. Det är nog många som har höga produktionskrav och inte riktigt vet hur de ska hantera det. Så UKONF 12 handlar om att försöka förbättra sin vardag utifrån de förutsättningar man har. Och hur vet ni vilka förutsättningar jag har? Det vet vi självklart inte. Men vi tror att många i skogsbruket har liknande svårigheter. Så att UKONF 12 kommer handla om personer, eller vi kommer utgå från personer från skogsbruket som, och deras problem och vardag. Ge mig ett starkt skäl att komma på UKONF 12 äntligen måndag. Det är att förhoppningsvis efter UKONF 12 så kommer du känna en betydligt behagligare känsla i magen när klockan ringer på måndag morgon.